och välkommen tillbaka till Dyrs Garage. Idag tänkte jag lämna lite, vi har kört en massa servicefilmer nu här. Jag tänkte lämna det lite granna och skjuta in en annan film som handlar om att köpa begagnad bil. Vad ska man tänka på? Och då har jag delat upp det i två delar. Ett, vad ska man tänka på när det gäller själva handlande, alltså det juridiska, allt det här runt omkring. Vad ska man tänka på om man köper på en privatperson, av ett företag och så vidare och så vidare. Och sen tänkte jag att vi gör en del två av detta, där jag listar grejer som jag tittar på när jag köper en begagnad bil. Och där tänkte jag bjuda in er. Så de av er som har erfarenheter av att köpa begagnade bilar och som har något bra tips att titta på någonting, hatthyllan, om den är slä, eller någonting så här speciellt som ni säger, det här brukar jag kolla på. Jag vet nämligen att jag har fått några tips på kanalen tidigare, men jag har inte riktigt hittat dem, som har varit riktigt bra tips som jag inte själv har tänkt på. Att jaha, det här är ju enkelt att kolla, varför har jag inte kollat det när jag ska köpa bil? Därför att det hela handlar ju om att köpa så bra bil som möjligt till så liten peng som möjligt och inte åka på några konstiga grejer som jag har gjort förut. Jag köpte exempelvis en Jeep en gång i Linköping och det visade sig att det var en skatteskuld på den Jeepen. Jag hade ingen aning om här. Så jag åkte på och betalade dubbel skatt på den och en Jeep. Den kostar i skatt alltså. Så att det finns en massa fallgropar och första delen här, den syftar till att se till att du inte hamnar i någon av de här fallgroparna. Tänk rätt när du ska köpa bil. Jag har gjort en sån här lista. Och det här är mina tankar. Jag har delat upp det i fyra delar. Och nu handlar det alltså inte om bilen som sådan. Alltså om det är något fel på bilen. Alltså, utan det handlar bara om runt omkring verket. För där kan man begå de största felen. Ett är ju om motorn på bilen ramlar ut och du får lägga dit en ny motor. Det finns en kostnad förknippat med det. Men det finns andra kostnader som är mycket, mycket högre och som kan ställa till hur mycket elände som helst. Så låt oss börja från början. Hur gör man om man inte ska börja från början? Tänker jag. Glöm det. När jag ska köpa en ny bil så siktar jag först inne på, ska det vara en, alltså vilken bil passar mig? Vad är det jag vill ha för någonting? Är det en kombi? Är det en plutteliten bil? Vad ska jag ha den till? När jag har bestämt det så siktar jag in mig på en modell. Därför att om man ska kolla av marknaden på alla småbilar exempelvis, det tar aldrig slut. Man kan få fortsätta hur länge som helst innan man är genom alla småbilar. Och alla småbilar har sådana här, det har alla bilar, olika standardfel. Och de standardfelen kan man inte hålla koll på 20 olika bilar, men på en bil så kan man ta reda på fakta och kolla upp det innan man köper bilen. Så ta reda på vad det är du vill ha för bil och håll det till en modell. När du har hittat den ena modellen som du vill ha, max 2, så kolla upp varje enskild bil noggrant. Och det ska vi gå igenom. Vad är det man ska kolla på? Men en sak som man också kan hålla koll på, det är milgränsen. Har jag någon är jag duktig på att skruva med bil? Ja, men då kan du köpa en bil som har gått fler mil. För det kommer att ha fler problem på en bil som har gått många mil. Inte alltid, men ofta. Så sätt en gräns för hur många mil får den här bilen har gått. För att om du går in på Blocket och sätter upp en bevakning, så ser du, om du säger att max 20 000 mil 2004-2008 exempelvis, eller vad du nu sätter upp för gränser, så kommer du att se att priserna ligger och varierar hela tiden. Och efter en månad så kan de ha varierat mycket, men ofta så ligger de och följer varandra. Alltså kan du där avgöra, är det här ett bra pris för den här bilen? När vi nu är inne på det här med miltal, så tänk på att, och det är ju främst på de lite dyra bilarna, att köper du en importerad bil så finns det en risk att någon har manipulerat med mätaren. Och det finns ju ingenting som förhöjer värdet på en bil som att den har gått 20 000 mil mindre än vad den egentligen har.
kanske gått som taxi någonstans och kommer hit och helt plötsligt har den börjat gå 10 000 mil fast den har gått 30 000 mil. Så att man får vara försiktig med importerade bilar när det gäller miltalet, för det går att ställa om man har rätt dator. En sak som man ska kolla, är bilen importerad behöver inte vara något problem. Jag har köpt massa importerade bilar, det behöver inte vara något problem, men då måste man veta vad man ska titta på för att se, stämma miltalet med, och sådär. Men det återkommer vi till i del 2 av den här inköpsskolan. En god hjälpare är carfax.se. Jag ska inte göra reklam för dem, men går du in där och köper sådana här utlåtanden från bilregistret, så får du en massa information som är bra att ha. Som exempelvis antalet ägare. Det kan du få på andra ställen också. Exempelvis transportstyrelsen.se. Jag lägger några länkar. Under filmen här så lägger jag några länkar. Och där kan du gå in och kolla. Olika länkar till ställen där du kan kontrollera olika bilar. Eller kontrollera bilen innan du köper den. När det gäller att handla av en privatperson, så var försiktig. Det finns hur mycket tossar som helst där ute som inte drar sig för att ljuga, och de drar sig inte för någonting. De vill bara sälja en bil. Tyvärr så är det inte bara privatpersoner, utan även företag. Det finns alltså företag som säljer bilar som de inte äger själva. Varför det? Jo, därför att då kan de komma undan skatten. Så att om man har ett företag som säljer bilar, så måste man betala skatt av vinsten. Men om företaget inte äger bilen utan bara förmedlar den, eller att de låtsas som om att de äger den, men det gör de egentligen inte, så blir det problem. Jag har stött på det här 100 gånger. Så därför är det jätteviktigt. Den som säljer bilen, äger han eller hon bilen. ID-kort. Du måste se ID-kort om det är en privatperson. Är det hans bil eller hennes bil? Ja, det är det. Okej, fine. Då är det klart så långt då. När du har bestämt dig för en bil och sagt, den här bilen ska jag ha, så kollar du, som sagt, först, äger personen bilen? Ja, det gör personen. Okej, då går du vidare. Och svaret nej, lämna den affären. Gå därifrån. Du ska inte köpa den bilen. Punkt. Och det är likadant med ett företag. Det finns en massa sådana här bilskuttar överallt som registrerar bilarna på sina kompisar, bekanta, vänner och målvakter. Och så säljer de dem till någon som sen aldrig kommer att äga dem, därför att han fanns inte han som hade den från början. En viktig sak att kolla är om det finns någon restskatt på bilen. Det är enkelt att kolla. Carfax har det, eller ring till Transportstyrelsen. Jag lägger deras telefonnummer här nere i beskrivningen. Ring dem, kolla, finns det en restskatt eller finns det en restskuld? Är bilen belånad på något sätt? Det är bra att veta. Det finns inget som heter god tro längre. Du kan inte köpa en bil i god tro. Du köper den, problemet är ditt. Punkt. Tänk på att när du köper en bil, att kolla försäkringen. Så att du har en försäkring på bilen. När du undertecknar den, så är bilen din. Och har du ingen försäkring på den, så tecknar du i och med det världens dyraste försäkring. Nämligen försäkrings... Och vad är det de heter? Försäkrings... Trafikförsäkringsföreningen. Det är världens dyraste försäkring. Därför att om du inte försäkrar bilen, så gör de det. Och du får betala. Och det kostar hur mycket som helst. Så se till att när du lämnar platsen att du har en försäkring på bilen, eller att du kör på hans försäkring som du har köpt bilen utav. Så se till att kolla att du har en försäkring när du registrerar över bilen på dig. Jag har min lilla fusklapp här så jag inte glömmer något. När du handlar bil av ett företag, så tänk på att företaget ska stå på bilen. Om det är någon annan som står på bilen, jag har redan sagt det innan, jag säger det en gång till, för det förekommer hur mycket som helst hos de här småhandlarna som bara vill ha ut så mycket pengar som möjligt. Kolla vem som står som ägare på bilen. Några små grejer att kolla innan man bestämmer sig för vilken biltyp man vill ha. Det är, eller åtminstone om man är lite händig, så är det. Finns det sådana här bilar på skroten? Om du köper en Lamborghini Diablo eller någonting annat,
så finns det inte speciellt många sådana på skroten. Det blir dyrt att reparera den om den går sönder. Likadant om du köper en udda bil av något slag, vad det än är, så blir det dyrt att reparera. Du kan inte få tag på delar på skroten till ett vettigt pris, för det finns ingenting här. Så ta reda på, vad kostar reservdelar till den här bilen? Finns det sådana här bilar på skroten? Det är bara att gå in på en skrot och kolla hur många sådana här bilar har. Och här i Sverige så går man alltid hem med en Volvo eller en Saab. Här finns ju miljarder. En sista sak här innan du går och köper en bil. Och innan vi provkör i del 2 av den här filmen. Provkör bilen för allt i världen. Provkör bilen. Få nycklarna. Notera nycklarna. Det är plural. Och har bilen två nycklar från början så ska du ha två nycklar. Dels på grund av att ägaren kan behålla den ena och komma åt din bil. Två, att köpa nya nycklar till moderna bilar. Det är inte bara att gå in och köpa en nyckel för 100 spänn. Det kan bli hur dyrt som helst. Jag har gjort det misstaget så många gånger. Det är inte så länge som sist. Nej, bland annat vargen. Jag har bara en nyckel till vargen. Den och, också? Ja, den också. Och Opel. En nyckel. Mm, och vad kostar den nyckeln? Jag tror den kostar 6000. Ja. 6000 spänn för en nyckel. Mm. Och det är en nyckel. Så tänk på det. Du ska ha alla nycklar till bilen. Får du inte det så ska du ha ett rejält avdrag i priset. Lite beroende på vad det är för bil förstås. Så tänk på det. Nycklarna ska du ha. Och du ska aldrig betala en enda krona för en bil som du inte har fått registreringsbevis på. Eller fått registrerat över den på dig via en app. Du ska aldrig köpa en bil som du inte har provkört. Och du ska aldrig betala pengar i förskott. Gör inte det. Det kommer att gå fel. Så är det bara. Förr eller senare så kommer det gå fel. Så för att summera det här. Var försiktig. Det är det handlar om. Var försiktig och misstro folk. Jag vet att det låter otrevligt. Men gör det. Om folk säger, ja men den är servad i oktober. Ja. Är den nu verkligen det? Serviceboken? Nej. Eller ja, det är den. Okay. Det är ju naturligtvis inte alla som är oärliga. Det finns ju klart människor som säljer en bil som är ärliga. Merparten är det. Men det finns ett och annat rötägg där ute som struntar fullständigt i konsekvenserna för dig. Han är bara intresserad av att få den här bilen såld. Punkt. Så håll dig informerad om vad som gäller för den här bilen. Rent juridisk, alltså skalet inför en affär. Se till att avsluta affären med ett köpekontrakt där villkoren står. Det finns att ladda ner på Blocket, det finns att ladda ner på Konsumentverket också tror jag. Så att det är lite tips och lite tankar inför den juridiska delen eller liksom den praktiska delen av att köpa en bil. Och nu tänker jag så här, nästa del av den här filmen. Så tänker jag att ni ska få vara med. Så skriv in vad ni kollar på rent fysiskt. När ni köper bil. Vi pratar alltså inte nya Lamborghinis och Ferraris och sånt där. Vi pratar begagnade bilar för vanliga människor som du och jag. Vad kollar du efter när du köper en bil? Skriv det i beskrivningen nedan så sammanställer jag på dyrsgarage.se. Jag ska bara gå dit. Här inne på min hemsida, dyrsgarage.se, där ni förresten också kan köpa sponsorprylar. Där inne finns det ett litet val som heter Vargen. Och den kommer jag ändra till att stå någonting om att köp begagnad bil. Och där kommer jag lägga in era förslag, plus alla mina egna förslag. Alltså exempelvis, kolla serviceboken. Kolla ratten så den inte är helt blank. Och bilen har gått 10 000 mil men ratten är helt blank. Och så vidare så vidare. Alla de här tipsen som ni kollar på. Skriv dem i kommentaren nedan. Så sammanställer jag en film av era och mina tips inför att köpa en ny bil. Och så gör vi en version 2. Eller inte version 2. Utan en del 2 av den här filmen. Vad tar du om det? Det blir mycket bra det är. Så till att börja med, innan du sätter del 2 av den här filmen, ta det lugnt, sikta in dig på en bilmodell, kolla upp det noga och gå efter den ena bilmodellen. Och se till att inte göra något överilat eller något förhastat. Se till att tänk dig för innan du handlar bil. Det låter nästan som dig ju.
Jag har aldrig gjort detta själv. Den nya erfarenhet, va? Den låter väldigt klokt. Jo, men grejen är att med åren, jag har ju handlat, jag vet inte hur många hundra bilar jag har målat. Då lär man sig ju ett och annat, men jag har också gått på en och annan mina, bland annat det här med restskatt. Jag har faktiskt köpt en motorcykel som visar sig vara stulen. Det finns ett ställe på nätet där man kan ta VIN-numret, och det är det som står här uppe. Ja, nu vet jag inte vad det står på den här. Men då kan man ta VIN-numret och slå in det, så kan man se om det fordonet är anmält stulet. Det har jag köpt, ett stulet fordon. Mm. Det kostade mig 15 000 spänn bara. Det finns ingen som heter att köpa i god tro, så ansvaret vilar på dig och på mig som ska köpa bil. Så tänk dig för, och vill ni se del 2 av detta, så säg det i kommentaren nedan. Och har ni själva någon input på vad del 2 av denna filmen ska innehålla, så skriv det i kommentaren. Det var allt för denna gången. Har det gått så länge, så ses vi snart igen. Hejdå.